Ser vi se? Är du med? Vänt lite. Vänt. Så. Ja. Klara. Ja. Ut på tur och aldrig sur, upp och ner på fjällen. Lyser kofta henne på under killestället. Upp. Vänt lite. Saknar vi någon? Ja. Alltså, katten min är borta. Men Kaja, vi dritter i katten din då. Alla är inkluderat. Ja, Kaja. Ja. Glenn. Ja. Ruta. Ja. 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 Ut på tur och aldrig sur, upp och ner på fjället. Lyser kofta henne på under till stället. Jej. Jej, jag har tänkt på en sak. Om man har en liter norsk hemmebränt sprit 40%. Hur många procent är det då? Ja, den är vansklig den då. Ja. Jag tänker sån. Du må ha 750 centiliter i flaskans störrelse. Då tager du 40% minus 25%. Alltså 15% per flaske. Ja. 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 Ja, du är så flink, Terje. Ja. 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 Ut på tur och aldrig sur, upp och ner på fjällen. Lyser koftaren med på under till ett ställe. Jag har också tänkt på en ting. Vilket är det största landet i världen, hvis man flater ut det? Det vet jag. Jag vet det säkert. Det må vara Norge med sina fjällor och daler. Ah. Är Glenn du så hygglig flink då? Ja. Ja, flink. Ja. Ut på tur och aldrig sur, upp och ner på fjällen. Lyser kostan henne på under till ett ställe. Alltså, nu har alla haft spörsmål. Jag också. Alltså, det är 20 kilometer till bröllopsfesten. Hur lång är det hvis vi tar bilen imorgon? Ja. Kaja, vi må tänka på den. Ja. Den är så hygglig vansklig. Vi må öva på bröllopsnumret vart istället. Ja. Vi gör. Ja, det gör vi. Ja.